Tänk dig att du är administratör på ett företag och servrarna är din uppgift. Det är du som ska hantera de tjänster som finns på det privata intranätet och det är även din uppgift att administrera allting som finns på det publika internetet. Eller kanske inte hela nätet, men i alla fall den delen av internet som din organisation har hand om eller vill servera. Istället för att ha en massa gamla uttjänta datorer i serverrummet så vill vi istället ha en bra virtuell maskin och på den här virtuella maskinen vill vi kunna hantera alla våra tjänster. Låt oss säga att du exempelvis har ett företag. Du är anställd på ett företag där ni har en webbserver, en internwebb, två stycken databasserver. Du har en mailserver, en filserver där man kan ladda ner saker och ting och dela filer med varandra. Kanske har du privata filarier för alla användare. Du har en tidsserver och mycket, mycket annat. Allt på ditt företag som du jobbar på eller på din organisation. Det vi gör är att vi använder VirtualBox för att på det sättet skapa oss virtuella maskiner där varje virtuell maskin gör sin grej. Tiden har kommit till att skapa oss en virtuell maskin i VirtualBox. Så, hur gör vi det då? Med VirtualBox uppe och snurrande så trycker vi på knappen New. Jag får ge min server ett namn. Låt oss säga att jag döper den till DebServer. Nästa fråga. Var någonstans vill jag ha min virtuella maskin? Ja, jag lägger dem allihopa i D-kolon på min lite långsammare mekaniska disk. Det här är inte superviktigt med hastigheten. Vilken typ av dator är det? Ja, jag väljer att använda typen Linux. Jag kan om jag vill skapa virtuella Windows-maskiner, IBM OS 2 eller en Mac OS eller varför inte en BSD. Men i det här fallet är det en Linux-dator som jag ska ha. Version. Det finns flera stycken olika distributioner av Linux. Ett fåtal av dem har tagit sig till den här listan. Jag vill ha en Debian-dator och som vi ser så står det 32-bit eller 64-bit. Jag väljer 32-bitar. Varför väljer jag då 32-bitars-versionen av Debian? Anledningen till det här är helt enkelt internminne. Om vi tänker oss att vi har 32 bitar. Hur stort tal kan vi i den decimala värden skriva med hjälp av 32 stycken binära tal. Om vi räknar på det kommer vi fram till att med 32 bitar så kan jag skriva ett tal som är upp till 2 miljarder ungefär. Låt oss säga att jag skapar en virtuell maskin eller jag har en fysisk maskin. Allt internminne över 32 bitar, allt internminne över 2 gigabyte kan jag inte adressera med ett 32-bitars operativsystem. Om jag har mer än 2 gigabyte minne i min dator, oavsett om den är fysisk eller virtuell, så måste jag använda ett 64-bitars operativsystem. Om vi tar ett exempel på det där. Låt oss säga att du har placerat någonting i minnesplatsen 3 miljarder någonting. Med 32 bitar så kan du inte med hjälp av 32 bitar skriva adressen 3 miljarder någonting. Du kan som störst skriva talet 2 miljarder ungefär. Du kan inte berätta var någonstans din data finns i internminnet med 32 bitar om minnesplatsen som innehåller din data är någonstans 3, 4, 5, 6 miljarder någonstans. Om vi har en dator som vi ska ha mindre än 2 GB internminne till, då vill vi använda oss av en 32-bitars version. En 32-bitare är lite mindre
än en 64-bitare. Antalet bytes som ett paket har är lite mindre i 32-bitarsvärlden, så det är anledningen till att vi väljer så få bitar som möjligt. Nu är valen 32 eller 64-bitars för de flesta system, inte bara Linux-system. I vårt fall så blir 32-bitaren det rätta valet av den anledningen att vi behöver inte kunna adressera mer än 32 bitar. Så, jag har ett namn, jag har typen Linux och det står Debian 32. Trycker på Next. Så, hur mycket minne vill jag då kunna allokera till min dator? Vi har en skärm här framför oss med en skala som är bitvis grön, bitvis röd. I slutet på skalan står det på min dator 16 GB. Min dator som jag sitter på just nu har 16 GB fysiskt minne. Det är så mycket minne som jag har i datorn och så mycket minne finns helt enkelt att tillgå. Den gröna skalan säger hur mycket minne kan den här virtuella maskinen få helt enkelt. Den röda skalan säger att så här mycket minne kan man inte tilldela en virtuell maskin. Anledningen är det att på min fysiska dator kör jag ju ett operativsystem, jag kör lite program och så vidare. I dagsläget så använder jag så här mycket minne på min fysiska dator. Här är strecket som avger hur mycket minne använder min fysiska dator just nu. Jag kan inte dra i spaken hit bort någonstans. Har den enkla anledningen att då allokerar vi mer minne till min virtuella maskin än vad jag fysiskt har tillgång till. Hur mycket minne behöver vi då allokera upp? Ja, i det här fallet så skriver jag in 512 megabyte minne. Så mycket minne får min virtuella maskin tillgå. Så hur mycket minne behövs då? Vi kommer att märka att när vi har installerat vår virtuella maskin så är det kanske en 128 megabyte minne som kommer att behövas, knappt ens det. Skulle jag ha en fysisk dator med väldigt lite internminne så kanske jag kan minska ner det här till 256 megabyte minne. Allt beroende på var du i ditt fall har din gröna skala någonstans. Mindre än 128 megabyte minne hade jag inte gett min virtuella maskin. Om jag hade haft en stor server med massvis av besökare, jättemycket besökare, då kanske jag hade velat ändra den här 512 till att bli kanske 2 GB minne. Men för det här så räcker 500 MB till, eller 512 MB minne räcker till allt som vi har tänkt att göra genom hela kursen och en hel del till. Så 512 MB minne allokerar jag till min maskin. Next. Nästa fråga vi får upp. Hårddisk. Hårddisk är ju också en bra grej att ha. Det finns några olika typer av hårddiskar som vi kommer till sen. Och frågan nu är om jag inte vill lägga till en hårddisk, om jag vill skapa en virtuell hårddisk eller om jag vill använda någon gammal virtuell hårddisk. Det jag vill göra är att skapa en ny virtuell hårddisk. Så vilken typ av hårddisk är det då jag vill ha? Det finns tre val här. VirtualBox Disk Image, det är det vanligaste valet. Jag kan skapa en VHD eller en VMDK. Skillnaden dem emellan är hur filerna är uppbyggda helt enkelt. Precis som med bilder, det finns JPEG-bilder och det finns PNG-bilder. Båda två representerar samma sak fast lagrar sin data på ett lite olika sätt. Vilken jag väljer här beror sig till största delen på hur jag tänkt att använda min dator, min virtuella dator. Låt oss säga att jag skapar en maskin i VirtualBox som sedan kommer att användas i VMware. Så kanske jag vill använda den där varianten. Vi ska inte göra det. Vi kommer att använda VirtualBox för att göra allt möjligt. Så
I vårt fall så fungerar VDI alldeles perfekt. Om jag vill så kan jag via kommandorad och liknande byta filtyp på de här. Jag kan skapa mig en VirtualBox disk image och konvertera den till exempelvis VMware. I mitt fall så fungerar en VDI alldeles strålande. Nästa steg. Hur mycket lagring vill jag ha? Det finns två val att göra här. En dynamiskt allokerad hårddisk eller en fixed hårddisk. Om jag väljer alternativet fixed hårddisk så kommer, ungefär som i internminnesfallet, en viss mängd hårddisk att allokeras till det här. Om jag istället väljer en dynamically allocated disk så kommer jag att kunna skapa en hårddisk som är si och så stor, men fysiskt på hårddisken används inte mer än det som jag faktiskt har sagt att jag har. I mitt fall så fungerar en dynamically allocated hard drive väldigt bra. Om jag har en dynamically allocated hårddisk på 100 GB och jag använder en, så kommer inte filen på hårddisken att bli större än just en. Jag använder inte mer fysisk hårddisk än vad jag faktiskt har. Next. Så, hur mycket hårddisk vill jag då ha? Återigen så har vi den här skalan. 2 terabyte står det i slutet här. På just den här hårddisken så är den maximala fysiska ytan 2 terabyte. Mer än så kan jag inte lagra. Jag kan då skriva in eller dra i spaken för hur mycket hårddisk som min dator behöver. I fallet som vi har framför oss så behöver vi inte speciellt mycket mer än kanske 4 GB minne. Så med 4 GB så klarar vi oss definitivt. 4 GB stor hårddisk blir bra, men jag tar i lite extra. Vi tar en 6 GB stor hårddisk. Hur mycket hårddisk jag allokerar beror sig ju naturligtvis på hur mycket plats har du kvar på din dator. När jag tänker efter så har jag jättemycket lagringsutrymme på den här hårddisken, så jag drar till med 8. Det här är mer än vad som behövs, definitivt. Vi hade klarat oss lika bra på 2 GB nästan. På 4 GB hade vi definitivt klarat oss. Jag skriver 4 GB förresten. Behöver inte överdriva här. Trycker på Create och jag har nu skapat mig en virtuell maskin. Jag kan då se massa information om min virtuella maskin. Jag kommer att ha en 32-bitars Windows-dator installerad på den här virtuella maskinen vad det lider. Jag får upp hur mycket grafikminne som jag använder mig av, vad jag har för ljudkort, lagring. Allting som man kan förvänta sig av en fysisk maskin finns här. Description är bra. Här kan jag skriva in lite text som har med den här maskinen att göra. Om vi tittar under settings så kan jag under settings ställa in massvis med inställningar för min virtuella maskin. Jag kan till exempel säga var någonstans ska mina snapshots lagras. Jag kan skriva in min description. Vill jag använda diskryptering eller inte? Rent fysiskt så kan jag ändra på systemet. Hur mycket minne vill jag ha? Jag kan enkelt ändra internminnet på den här. Vilken ordning ska bootsekvensen ske i? Processorn, ja. Hur mycket processor vill jag använda mig av? Låt oss säga att en CPU som går på full fart blir jättebra. Jag kan välja hur ska virtualiseringen fungera och så vidare. Under display så kan jag berätta hur mycket videominne jag vill ha. Jag väljer att ha lite mer in videominne. Jag skriver in 32 megabyte videominne. Videominne har jag så det räcker.
Det här behöver ni inte göra, men under scale factor skriver jag in 160%. Det behöver du inte göra. Jag väljer att göra det för att det blir lite smidigare att se vad som står på skärmen senare i kursen. Storage. Här kan jag lägga till hårddiskar och så vidare. Här väljer jag om jag vill ha ett ljudkort i datorn eller inte. Det behövs normalt sett inte. Jag väljer ändå att ha den på. Jag kan ändra nätverkssaker. Här har vi en nätverksadapter. Här kan vi se de olika typerna, men det kommer vi till senare också. Om jag vill använda de seriella portarna, USB och så vidare. Allt sånt där kan jag ändra på de här. Jag trycker på OK-knappen. Och på det sättet så har vi då skapat oss en ny virtuell maskin. Och saker och ting verkar fungera bra tycker jag. Så nu har vi gjort en ny virtuell maskin. Tack så mycket för det. Nu ska vi nästan ta och installera någonting i den virtuella maskinen också. Men det tar vi i nästa del.